Meghan Markles beslut med Harry, nu avgörs allt. Det forna prinsparet kan ha bestämt sig, för gott. Sedan uppbrottet med det brittiska kungahuset har prins Harry och Meghan Markle sakta, men säkert byggt upp ett eget liv utanför slottets murar. Närmare bestämt flyttade de till USA, där de 2020 skrev kontrakt med Netflix för ett antal produktioner, däribland en kommande film. Prins Harrys beslut med Meghan Markle ska göra film. Netflix innehållschef Bela Bajaria bekräftade duons planer för Hello Magazine. De har ett par saker utan manus som de jobbar på med Brandon, Reigred, Anem, och de har faktiskt flera, de har en film under utveckling och ett seriemanus som de jobbar på. Så allt är i mycket tidig utveckling, med en film, ett tv-program och ett par program utan manus. Men ja, filmen är bra. Mer än så vill innehållschefen inte avslöja. Köpt upp rättigheter. Vad som är säkert, däremot, är att Meghan och Harrys produktionsbolag Archwell Productions har köpt upp rättigheterna till filmatiseringen av den bästsäljande boken Meet Me at the Lake av Carly Fortune. Jag trodde aldrig att jag skulle göra det här tillkännagivandet, men eftersom jag gör det känns det passande att jag gör det från stugan där allt började. Det gläder mig att bekräfta att jag samarbetar med Netflix och Archwell Productions i filmatiseringen av Meet Me at the Lake, skriver författaren i ett inlägg på Instagram och fortsätter. Will och Ferns kärlekshistoria ligger mig varmt om hjärtat, och jag kan inte föreställa mig ett mer perfekt partnerskap. Att skriva den här boken var en enorm personlig utmaning, och att se den erkänd på detta sätt är verkligen otroligt.